Hej! Idag är det den 20 mars och jag och Andreas träffas en tisdag istället för en onsdag. Och Andreas, du har ju ägnat helgen åt att representera Fyrishemmet på cykelmässan. Och vad har du hämtat hem därifrån? Vad är ditt span? Vad händer i cykelbranschen? Jag tycker att det var en bra mässa i största allmänhet. Den så kallade cykelmässan som den kort och gott heter i tisdag. Där de flesta varumärken från branschen, leverantörerna, samlas där för att visa upp sina produkter. Och i likhet med de här lite större internationella mässorna så var det ju väldigt mycket el där i år. Inte särskilt konstigt, men så är det ju nu för tiden i cykelbranschen att elcyklarna de kommer mer och mer i alla möjliga tappningar och så även då i Sverige nu. Och vi har ju inte några riktigt bra riktlinjer för det här egentligen, eller hur Andreas? Trafikverket och Naturvårdsverket säger lite olika saker. Ja, de gör det. Nej, men alltså det här med elcyklar överlag, det har ju blivit en vattendelare där några är av uppfattningen att man ska hata elcyklar. Och där andra tycker att det är en fantastisk sak. Och först och främst, min egen hållning i frågan, det är att när det handlar om elcyklar då som en slags ersättning till bil, när det handlar om vardagspendling, så är det ju odelat positivt tycker jag. Och jag har heller ingenting emot elcyklar i skogen, men där är det ju såklart lite känsligare. Eftersom elcykeln går lite fortare än det man normalt brukar kunna prestera när man cyklar med hjälp av benen. Och gentemot andra som rör sig i skogen så kan ju det framstå som lite skrämmande. När det helt plötsligt kommer någon i ganska hög hastighet och det låter ingenting alls. Så att det är inte konstigt eller det är inte svårt att förstå att det här med elcyklar liksom rör upp det lite grann. Och sen har ju då Transportstyrelsen, de definierar ju en elcykel som en cykel. Och det betyder i praktiken att en elcykel alltså som triggas av en trampande rörelse, där motorn alltså assisterar och inte ersätter, det är en cykel. Och förutsatt att den då inte levererar mer än 250 watt och knuffar på i mer än upp till 25 km i timmen. Så att från deras del så är det ingen snack om saken. Där är en elcykel en cykel och då har man också möjlighet att använda den ute i skogen enligt allemansrätten. Men Naturvårdsverket har en annan uppfattning om det där och tycker att elcykeln är ett motordrivet fordon. Och det är inte tillåtet i allemansrätten. Eller terrängkörningslagen då. Ja, precis. Så ska man säga det. Bra. Okej, nu vet de som var på cykelmässan någonting om vårt projekt. Har du fått någon feedback där? Väldigt bra skulle jag säga, odelat bra. Alltså cykelbranschen tycker såklart att allting som görs i syfte att cykel som företeelse ska växa är positivt. Och de tycker också att det som normalt sett görs i Cykelsverige är oftast kopplat till någon slags tävlingsverksamhet, klubbverksamhet eller olika lopp. Och det här som vi gör nu, det har en liten annan rubrik. För att här är ju inte riktigt syftet att vi ska skapa en ny världsstjärna, utan här är ju syftet att vi ska försöka se till att det uppstår en bra relation mellan barnet och cykeln. Och att det blir så många som möjligt. Och det finns det ju ingen som helst motsättning till. Men Nej. jag håller på med alltså. Så att det vi gör, det uppfattas som väldigt positivt. Och det är kul. Bra. Ja, annars så har vi ju anmälningsläget. Vi har 30 stycken definitivt anmälda på våra kurser. Jag tror vi har en 6 stycken som är intresseanmälda i Mälardalen. De har ju ett lite annat sätt att hantera det. Så att vi är väl uppe i 36 anmälda. Vi har 9 utbildningar ute. Vi har fått igång våra små AdWords. Jag lägger på det i slutet på den här videon så kan ni se hur det ser ut. Det har ju gett lite klick på det i alla fall. Så att lite trafik har vi skapat. Ju mer vi får landningssidorna att funka, det vill säga att lokalavdelningen lägger in sina aktiviteter, ju bättre innehåll får vi där. Ju mer kan då Samuel som jobbar med AdWords lägga på lite mer pengar på det här, så att det kan bli ännu mer reklam och ännu mer
deltagare på era aktiviteter. Ja, så ser det ut ungefär. Var det mer vi skulle säga? Jag tycker nog du fick med allting. Har vi någon hållning apropå det här med elcyklar från friluftsram, eller tycker du? Vi är ju liksom för friluftsliv för alla. Det är liksom det är grejen. Så att ett förhållningssätt som jag skulle vilja att vi testar av i organisationen, det är alltså bara, alltså vi välkomnar alla med cyklar i våran verksamhet, om de sen är elassisterade eller inte. Så då är de välkomna, men alla cyklar på muskeldrivnas villkor. Det tror jag är det är en framkomlig väg. Så vi får väl se. Ni får gärna skriva kommentarer här längst ner på i kommentarsfältet på den här videon, antingen om det är på Facebook, på vårt Facebook-ledarforum för mountainbike-ledare, eller på vår YouTube-kanal då. Där så får vi se. Vi kanske kan komma fram något bättre där, men så långt tänker vi. De som behöver det för att kunna hänga med muskeldrivna cyklister, så kanske det kan vara bra. Så tänker jag. Jag tycker att det låter som ett klokt förhållningssätt, och med det sagt så betyder det inte att vi aktivt driver på elcykelfrågan, men vi tycker samtidigt att det här med att inkludera och exkludera, och precis som du säger, om elcykeln nu av olika anledningar kan vara det som något sätt krävs för att komma ut och testa på cykling, så är det absolut inte så att vi stoppar dem vid dörren och säger att vi inte vet det. Och jag tycker också din hållning är väldigt bra där, att den som har elcykel i skogen får såklart en fördel, och det får ju absolut inte vara så att de driver upp tempot och bestämmer farten, utan då får man lite snällt lägga sig sist så att det skiter. Ja. Och sen Andreas, du har ett kapitel just om det här allemansrätt och leder och där just elcykeln förekommer då, som vi har ute på en första intern remiss. Så den kan ju komma ut kanske lite mer nästa vecka, någonting får vi se. Till samordningsgruppen, och sen så börjar vi sprida lite större omfattning. Ja, ska vi säga så? Så säger vi. Tack för idag. Hej då. Ja, här ser vi då. Vi har en för man och kvinna som har klickat på vår annons. Det är 22 kvinnor och 30 män, och sen så är det ett gäng av borta, 10 okända som har klickat på vår annons under en vecka. Det som är lite spännande att se, det är ju faktiskt att det inte är så stor skillnad mellan manligt och kvinnligt. Och det brukar ju normalt sett i cykelvärlden vara betydligt större andel män. Men här ligger vi ju inte lika, men nästan. Det kommer mera statistik snart. Hej då!